Hyenornas ögon är riktade mot bröderna. När de går lugnt i öppen terräng uppfattas de inte som ett hot. Men ledarhanen är borta. Fällan är gillrad. De andra 4 ansluter till ledaren. När 5 geparder hjälps åt kommer döden fort. Helt övergiven är den inte. Den har fortfarande en invånare. En riktig ökenspecialist. Och en av Afrikas mest sällsynta predatorer. Den bruna hyenan. Blåsten är både stark och ihållande. Hyenor från hela Namiböknen sitter in sig på sanddynerna nära havet. Sandstranden verkar ödslig, men någonstans finns det bytesdjur i massor.